att få springa ut i den grönvita tröjan på klassiska, anrika Domnarsvallen är en stor ära för mig. Det andas verkligen nostalgi här. Det är dags att blicka framåt. Nu är det min tid att vara med och skriva historia. Jag är redo. Är du. Tillsammans är vi IK Brage.